Keep on walking med Salem Al Fakir i morgonpasset till Peter. Det var ju den låten som han framförde i Melodifestivalen. Och sen så där Björn Gustafsson satt och okommenterat spelade piano bakom. Det minns vi alla väl. Det minns vi alla väl. Vad hände? Inte Jörgen och min. Helt tom blick. Det är bara blankt, ja. Ja, nej, men det är ju, ja. Var det han som spelade piano? Vad duktig han är. Ja, jag vet inte. Det var väl mera en fake plonka. En meme, ja, ja. Ett meme, ja, i bakgrunden. Jag tycker det gick så där att skapa ett meme i mitt huvud. Okej, okay. Det var inte det jag menade. Inget jag bär med mig. Nej, överhuvudtaget. Vi har ju pratat lite om drömgäster och sånt. Mm. Det som vi pratade för att vår producent hade lyssnat, Shazam var ju här i helgen. Mm. Han som rap battle king of Sweden. Ja, verkligen duktig alltså. Ja, och han då tyckte vi att det var så roligt när det kommer gäster som inte bara kan berätta om någonting utan också kan framföra någonting. Man kan göra någonting i radion. Hade The Marlboro Man varit vid liv till exempel, han kunde göra konster med cigaretter och så, säkert. Exakt. Ja. Fast och, vi har ju, det skulle bli brand. Ska ju passa i radio också. Ja. Men det kan man ju ha lite i åtanke när man önskar drömgäst som man nu kan göra. Ni har mycket att säga till om. Mm. Om ni nu skriver på sociala medier vilken gäst ni vill ha, typ Arne Weise, då använder ni hashtaggen MPIP3. Jag blev julvärd 1912. Kan tända ljus. Så började jag på Sveriges Television. Uh-huh. Vänta, hur låter det? Ja, från oss alla till er. Så. Jag blev julvärd 1912. Jag tycker du låter arg nu. Jag är lycklig. Jag är lycklig nu, Jörgen. Ja. Ja. Det där är lite mer 24, så här, halv ett på julaftonsnatten. Är inte det? Jag vill säga från oss alla till er alla. Fuck you. Ja. Så jävla trött på det här jobbet. Ja. Ja, när liksom gardinen börjar tutta eldar. Sorry. Gardin. Jörgen, du ville snacka Grammys. Ja, jag var lite intresserad av det. På tal om drömgäster kan man ju bara gå igenom prisvinnarna på Grammygalan. Ska man bara ta har det varit en svensk Grammygala? Nej, det här är väl International Grammy Awards i New York. En storslagen gala står i ingressen i den artikel jag tar del av på Expressens nätupplaga. Jonas Åklund var den enda svensk som vann pris, va, tror jag. Jag har ögnat igenom här, hittar ingen annan. Regisserade han kanske en musikvideo? Live Kisses med Paul McCartney gjorde han en musikfilm, heter kategorin, och vann pris för. Alltså, men någonting som jag tycker är intressant med den internationella eller den riktiga Grammys, kan man väl säga. The Grammys. The original. Ja. The Grammys. Ja. För vi har ju svenska Grammys. Ja, låt som Kramis. Pussis. Kyssis. Exo. Hur många olika priser finns det inom The Grammys? Bra för, jag har inte räknat igenom dem. Du kan bara läsa upp dem. Jag tror det kommer ta ett tag. Bästa album, bästa countryalbum, bästa popsångalbum. Det här är intressant för det är konstiga kategorier. Bästa rap eller sångsamarbete. Vadå, eller? Vi får se ifall det kommer någon bra rap-låt. Ja, annars får vi safe upp med en annan kategori också i samma. Precis. Det blev rap det här. I shot my dog this morning. Pop-solo-framträdande. Låttext, musikfilm, bästa framträdande popduo eller grupp. Så det är liksom en annan kategori då. Om man är ett helt gäng som framträder. Bästa ny artist, bästa dansinspelning, bästa traditionella popsång, bästa rockframträdande, bästa metalframträdande. Rock och metal, det är olika saker. Bästa rockalbum, bästa alternativa album. Vad är alternativt album? Är det ett album? Alternativ till de som redan finns. Ett jättestort album som är svårt att bära. Nej, det är skitlitet, det minst sålda. Ja. Ett helt tyst album. Ett album. 12 spår tystnad. The real sound of silence. Ett baklänges album. Fuck Simon and Garfunkel. Sen har vi bästa R&B-framträdande. R&B verkar ha fått också en egen kategori. Bästa traditionella R&B-framträdande. Bästa R&B-text. Bästa urbana samtida album. Krångligt. Krånglig kategori ändå, tycker jag. Alltså, man bästa urbana samtida alternativa det album. Det känns som någon som aldrig vann någon Grammy och så sen kom med i juryn och bara, ska vi inte ha en kategori bästa urbana alternativa samtida album i det här rummet just nu? Då kan ju jag och en till tävla om det. Skriva här. Det är ju du som har gjort det. Ja, precis. Bästa R&B-album också, bara helt bara, nu är det bara R&B. Sen rap-framträdande, bästa rap-album, bästa country-solo-framträdande, bästa country-duo eller grupp-framträdande, bästa country-text, bästa komedi-album och bästa musikteater-album. Det är ju inte en jättegenre, musikteater. Alltså, jag känner ju spontant att det är det här som händer när artister inte vill definiera sin musik och låter det till någon annan att göra det. Men, what is this? But I would say it's alternative early urban hip hop R&B pop country with a best alternative hip hop all pop
alternative album country. So this is what it is. Mm. Det finns. Så det blir ju också så, tror jag, när det är... Det är ju en tid där kanske albumen inte är... Alltså, när jag läser alla de här, så det är mycket album. Mm. Ja. Det är ju mycket så här musik... Eller filer bara nu för tiden. Folk släppa låtar lite då och då på olika musiknätverk och sådär. Att det blir svårt kanske att hitta en hel kategori med album, för folk gör inte album. Nej, det är singlar. Det är skitmycket singlar. Ja. Playlist. Bästa årets playlist blir det väl då nästa gång. Nästa ifall man ska utveckla det där. Jannes kräftskiva. Åh! Han är uppe på scen hela tiden, konfetti i skägget bara. Jag trodde aldrig att min compilation av gamla rockhits med lite så här moderna urbana toner skulle få så mycket uppmärksamhet. Jag är otroligt tacksam. Det blir kräftskiva nästa augusti också. Alla välkomna. Janne, Janne, Janne. Tsunami med Döps & Borges i morgonpasset till P3. Kodjo, Jörgen, okay. David, vadå? Jag tycker inte att Tsunami är okay. Ja, men jag tycker det är lite too soon. Det är en opassande låt. Ja, just det. Jag bara få det sagt. Ja, just det. Du tar avstånd. Världsrekord, mina vänner. I vad? TV-tittande. Alltså jag visste ju inte ens att man kunde göra det. Men nu vet du ju vad mitt nästa mål i livet är. Det är så bra med rekord alltså. Man kan slå det i vad som helst. Ja, ja, men hör och häpna. Tre killar, en Nyheter 24 rapporterar om det här. Att tre killar har slagit nytt världsrekord i 5 dagar. Vilket jag tycker inte alls är märkvärdigt. Kan man slå världsrekord i det? Ja, tydligen. I 5 dagar satt de och tittade på TV. Det blev totalt 87 timmar TV-tittande för Dan Jordan, Spencer Lawson och wait for it! Dick Hammer! Nej. Chris Laughlin. Ja. Otippet om den sista Marlboro-mannen satt med i deras TV. The Camera's back. Cameo. Ja, men alltså, upplägget på det här var att de fick ta 5 minuters pauser varje timme. Ja.
äta och dricka som de ville. Och om man vill kunde man bunkra upp sina pauser. Så man känner sig att man behöver inte ta en paus nu på 5 timmar. Jag kanske väntar 8 timmar. Och då med snabb huvudräkning så kommer fram till att det är 40 minuter du kan ta som vila. Ja. Mm. Och då kan du säga vila ut. Och totalt var det någon som sov som längst 80 minuter. Då hade de bunkrat upp ordentligt med vilopauser och sen kunde de ligga och sova. Men vem hittar på reglen? Var det han med mustascherna? Guinness? Ja, Guinness-gubben. Han har bara satt sig och hittat på tv-regler. Mm. För det där är inte tv-tittarna enligt mig. Inte. Nej. Bara pauser. Du får väl äta medan tvn går. Liksom. Eller hur? Ja, men jag antar att de fick göra det under. Alltså, så här, toalettbesöken kan man ju inte göra på plats. Det vill ju inte någon. Men överhuvudtaget att bara ta ett världsrekord i tv-tittande. Det här måste vi ju kunna överträffa. Ja. Vad var det? 5 dagar? 5 dagar. Charlotte! Kan vi få ledigt i 6 dagar? Vi ska slå världsrekord. Det känns som en ganska relevant grej. Men varför inte göra det här i studion? Eller alltså, hur? Ha en tv. Vi har ju soffor redan. Så att det är ju bara... Vi har ju halva utrustningen i den här också. Vi syns ju på, vi kan kolla på oss själva på SVT Play. Ja, det kan vi göra. Gamla sändningar. Vi klipper ihop, vad blir det? 88 timmar eller 88 timmar så att vi säkrar världsrekordet. Ja. 88 timmar och det är ju en ny kategori. Ja. Att se på sig själv i TV. Ja. Världsrekord. Vem slår det? David Letterman. Jag är inte förvånad att det är du som vinklar om den här till att vi skulle kunna göra så att vi sitter och tittar på mig i 25 dagar. Jag tänker att världsrekord, det är som Grammys. Det finns, man kan bara ha fler kategorier. Ja, exakt. Det finns ingen övergräns för hur många kategorier man kan ha. Skulle du vilja, Kodjo, jag säger inte att det här är din önskan, men finns det någonting i dig så skulle vilja se hela din musik hjälp en vecka? Sittande i en glasbil och bara se hela, alla dina sändningstimmar. Får jag äta och vila under tiden en gång om timmen? 5 minuter varje timme. Vi gör det, vi kör. Mm. Men du måste bli filmad när du tittar på det. Ännu bättre. Sen ska jag se världsrekord, jag ser sig själv ska på du TV. Titta på Kodjo när han tittar på sig själv i Musikhjälpen och jag kan titta på dig då. Alltså, jag tror vi kan säkra 3 världsrekord i ett här. Ja, om vi bara gör det på rätt sätt. Det mest komplicerade världsrekordet. Ingen som orkar lär sig.
Höj volymen med Lilla Namo imorgon på Petri, David Kodjo, Jörgen David yes. Kodjo, Jörgen David. Erika har hört av sig och aha. säger Kodjo, man sätter nytt rekord. Eller vänta, hon skriver exakt så här. Kodjo, man sätter nytt rekord genom att slå ett gammalt. Alltså slå nytt rekord, vad betyder det? Nej just det, man sätter ett rekord. Ja, det var lite men fast det vi menade, vi menade ju att vi skulle slå ett rekord som kommer vara nytt. Precis när det är nytt så slår vi det. Ja, ja men det här var något som slå växte ett nytt fram rekord i samtalet. Vi från början skulle vi ju bara slå ett befintligt, det här tv-tittarrekordet. Och så hängde det ordet med. Vi ber om ursäkt för det. Alla som antecknar ordvalen. Det kommer troligtvis att hända igen under dessa två timmar. Det tror jag vi kan utlova faktiskt för er som ändå gillar det där lite. Förbjuder användandet av ordet. Hur snackar ni egentligen? Kodjo, du som är scientolog höll jag på att säga. Ja. Nej, men du... Yes. Har du frågor om Draxes så har jag koll på läget. Ja, han får inte snacka om det så ingen del. Nej, nej, okej. Jag menar ju sci-fi-nörd. Ja. Jag får inte prata om scientologi förrän jag är i Hollywood. All right, då kör vi så här. Det är någon som skriver, David, du borde blondera håret och leka eterisk alv. Oh, Gud, vad är det? Du är så jävla dum ibland. Alltså, det är häpnadsväckande. Vad är det? Men en alv kan ju inte vara sci-fi, fattar du väl, dumskalle? Ja. Men i mitt huvud så är det samma kategori av alternativa saker. Troll, fantasy. Alver. Ja, det är fantasy. Jörgen, ja, precis. Ja, det är fantasy. Sluta briljera med din okunskap. Sci-fi måste väl behandla vår samtid genom att beskriva också ha någonting koppling till vetenskapliga liksom, rön. Ja. Så. Och så måste beskriva liksom, ett problem med mänskligheten som vi kan se idag. Liksom. Ja, eller så kan det vara i en nära framtid. Det kan vara imorgon så har saker och ting hänt och då blir det sci-fi. Mm. Vad är en eterisk alv då? Jag vet inte. Nej. Sånt. Nej, men det är väl bara en alv. Hur står alltså, en eterisk är bara eterisk. En typisk alv. Jag tror jag är lite dyslektisk. Är du? Hur, finns det något test man kan ta? Ja, det finns ju att du kan skriva några meningar och sen kan vi ju bättre värdera det. Ja, Jörgen. Alltså värdet på det. Ja, vi kan, ja, men vi kan ju liksom på er dyslexiskala. Ja, det kan vi. Ja. Så skriv någonting. Ja, skriv. Det finns eterisk olja i Varberg. Okej. Okay. Och så finns det i har du bara googlat eterisk nu? Och sen eterisk så... betyder väl bara så allmän, typisk. Liksom. Alltså att man är eterisk. Exemplifierande. Ja. Jag kan ha stavat fel. För att... Och där är en eterisk alv. Det är många word of the day då. Okej, men jag måste ta reda på om jag är dyslektisk. Jag misstänker att det är det. Men då skriver något under låten här. Okej, vad ska jag skriva för något då? Skriv sex laxar inuti en liten jävla laxask. Mm. Den meningen. Och skriver den sex gånger. En liten jävla laxask. Ja, nej, men alltså särskrivningar räknas det som dyslexi också? Okej, ja, det kan vi säga. Okay. Om du vill få en diagnos. Ja. Vem vill inte ha det i detta moderna samhälle? Nej. Är det för att du vill ha någonting utskrivet eller? Att gå genom livet utan en diagnos är som att gå genom livet naken. Det blir kallt under vintrarna. Det är med två L. Tänk på det när du skriver det. Eller dyslektiker bashing eller? Nej, det är det inte. Jag är själv dyslektiker.
Coming of Age med Foster the People i morgonpasset Peter. Snart är det ju dags för våran morgongäst som är inget mindre än doktorand i antropologi. Alltså Simon Johansson kommer hit och pratar om antropologi. Och vad det är. Och vad det är, för att jag kan inte säga att jag är asinsatt. Förutom yvigt, tror jag man upplever. Asinsatt. Du är yvigt. Har ni några frågor till angående antropologi och vad det är, och så kan ni skicka in dem till 72250, skriva Petris en mellanslag och frågan, och det är alltså ett sms-nummer som jag drar upp här. Inget annat. Annars kan man ju 72250. Annars p3morgonpasset@sr.se. Om man nu känner för att mejla istället. Mm. Men nu så har vi ingen mindre än Isabelle med oss från Petri Nyheter. Jag ska försöka inte göra dig döv eller säga what's up. Vad skönt. Ja. Nu känner jag mig trygg. Ja, men varsågod. Ja. Hur är läget? Jo, det är bra. Jag tänkte höra om ni bleker tänderna. Officiellt nej. Officiellt nej. Ja, eller hur? Officiellt, för jag har sett dig på TV, David. Du har vita tänder. Tack. Ja, jag vet att ni bleker dem, och ni borde vara lite försiktiga, för det kan vara farligt. Ni får höra mer om det här snart. Men först så ska vi börja i fjällen. Okay. Jag måste ta ut min tandblekning. Det är fler och fler unga som vill säsongsjobba i fjällen. En av alla som fått jobb i vinter är Louise Jonsson från Stockholm, som säsongar i Hemavan i Västerbotten. Jag står och säljer kaffe, varm choklad, te, flippa burgare i solen och ha det gött, va? Det luktar grillat från Louise Jonssons utomhusgrill vid en av liftarna i skidbacken. Det är 20 minusgrader, kristallklart och vindstilla, och solen värmer på fikets terrass. Dagar som den här gör att storstadslivet känns ointressant, tycker hon. Jag kan säga att det här är 10 gånger bättre än lilla Stockholm. Ja, men alla är så mycket trevligare här. Det är någonting genuint just med naturen, komma ner på jorden lite grann och få vara lite större än sig själv liksom. Men det är fler och fler som vill ha den här typen av säsongsjobb, så konkurrensen hårdnar enligt flera stora fjällanläggningar som Peter Nyheter har pratat med. Till exempel så var det 15% fler den här säsongen än förra som sökte jobb på företaget Skistar, som driver flera skidanläggningar bland annat i Åre och i Sälen. Söktrycket har också varit större på de allra nordligaste skidorterna Riksgränsen och Björkliden, och på flera av Svenska turistföreningens anläggningar. Jag är väldigt naturmänniska i hjärtat. Så. Anton Schloy säsongar som skiduthyrare, men just nu är han ledig och åker skidor. För honom är fjällen en magnet. Det är liksom där jag trivs och där jag vill vara. Han tycker säsongsjobben är ett bra sätt att upptäcka Sverige och att hitta nya vänner. Och flytta till en storstad själv och liksom söka hitta kompisar, det tar ju mer på krafterna. Här blir man ändå liksom ihopbuntad med folk som är i samma situation. Så det är sök. Reporter här var David Karr. Bleker du dina tänder, då ska du vara lite försiktig, för det finns preparat som i värsta fall kan skada emaljen för evigt, enligt experter Dagens Nyheter har pratat med. Trots att reglerna för tandblekningsmedel skärps, så säljs det ändå för starka medel. Det här på grund av ett kryphål i EU-reglerna. Men nu om nattens grammisar. Ja, Royals med Lord blev årets låt på Grammygalan, och årets album togs hem av... Ja, Daft Punks Get Lucky blev alltså årets album, och en svensk fick också gå hem med en Grammy. Jonas Åkerlund vann nämligen i kategorin bästa musikfilm för Live Kisses med Paul McCartney. Årets rapplåt blev Thrift Shop. Och Same Love, en annan låt med Macklemore och Ryan Lewis, blev ju under året en låt för allas rätt att gifta sig. Och i natt stod hiphopduon på scen tillsammans med Madonna och Queen Latifah, medan 34 par, både hetero och homosexuella, gifte sig live. If I was gay, I would think hip-hop hates me. Have you read the YouTube comments lately? Man, that's gay. Och det där berättade Kajsa Norell. Hennes avslöjan Edward Snowden har gett sin första tv-intervju från sitt gömställe i Ryssland. Den sändes i tysk tv sent igår kväll. Och Snowden är beredd att inleda förhandlingar om att återvända till USA. Men bara om man får garantier för att han benådas. Han sa också att han gett alla NSA-dokument till journalister. Vintern fortsätter helt otippat så här i januari. I Götaland och västra Svealand blir det moln och snö. I östra Svealand däremot kan det bli uppehåll. I Härjedal, Jämtland och södra Lapplandsfjällen blir det både blåsigt och kallt. Annars blir det snöigt och molnigt i Norrland. Det får avsluta nyheterna klockan 8, där producenten heter Kajsa Norell. Morgonpasset i P3. Älskar ni.